Trampa kraftigt upp och ner med fötterna för att motverka svullnad och risk för blodproppar. Utför övningen 10-20 gånger varje timme från och med operationsdagen. Spänn lårmusklerna och pressa knävecket ner mot underlaget. Håll spänningen i några sekunder. Böj och sträck ut det opererade benet. Låt foten släpa mot underlaget. Lyft rakt ben. Sänk sedan sakta.